Det blev en tung förlust till. Ja. Du får berätta lite om matchen. Ja, när vi går in i första och har ändå högt mod. Och, ja. Det går ganska bra den. Skapar lite chanser, men de får in det. Mm. Men känns som ni spelar ganska bra i första ändå. Ja. Vad är det som gör det, att ni spelar så bra, tror du? Nej, men vi, då hade vi bra inställning där och gick in och tog våra positioner ordentligt. Och då kändes det ändå... Vi lugnade ner spelet lite grann också, så att då kunde man göra det grejerna man själv vill göra. Och då flyter det på lite bättre. Sen i andra och tredje var det lite mer stressat. Koreanerna ökade tempot lite också. Så, men det är då vi behöver också kunna... Ja, lugna ner spelet och spela vårt spel riktigt. Gick idag. Mm. Vad säger du om din egen insats? Du blev ju utnämnd till MVP i matchen här. Ja, det är alltid kul att få ett pris. Det är klart. Så är det. Men det är lite tråkigt den här matchen.